Hej och välkomna, välkomna till en ny video med mig. Det är jag som är bästa fan, höll jag på att säga. Men jag är ju Melloman. Nu för att det är ju Melodifestivalen. Det är final nu till lördag. Oh my god. Det kommer att bli spännande. Men vi har fått lämna Melanie bakom oss. Och kom till semifinalen. Men inte längre. Nu är det tillbaka till vanliga Melloman. Vi har ju Tone Sekelius fortfarande kvar. Vi har ju Tios fortfarande kvar. Om jag kan visa det. Så det går ju ganska bra för dem jag hejar på. Och jag har ju också Loreen kvar. Mina Loreen-strumpor är i tvätten just nu. Vi ska gå igenom hur vi tror att hela Melodifestivalen kommer gå. Från plats 12 upp till plats 1. Och inte bara i inbördes ordning som jag tycker, utan vad vi faktiskt tror. Och jag kommer förmodligen ha en himla massa fel. Så att ni får jättegärna skriva i kommentarerna ifall ni har några egna åsikter om vem ni tror vinner eller försvinner. Och i detta avsnittet så kommer ju alla försvinna. Startfältet för Melodifestivalen 2023 på lördag är Jon Henrik, Where You Are, Tone Sekelius, Rhythm of My Show, Mariette, One Day, Marcus och Martinus, Air, Panetoz, Ma On My Way, Maria Sur, Never Give Up, Smash Into Pieces, Six Feet Under, Kiana, Where Did You Go, Nordman, Släpp Alla Sorger, Loreen med Tattoo, Theos, Mer Av Dig, och slutligen Paul Ray med Royals. Så där har ni hela startfältet. Wow, vilket startfält. Nu är det så här. Det kommer vara en 12 och det kommer vara en 1. Och det är jättesvårt att välja ut dessa. Jag tycker alla låtar som är med i årets Melodifestivalen är faktiskt ganska bra. Jag tror att Melodifestivalen kommer stå mellan typ 3 stycken olika. Men vi börjar nerifrån tycker jag. För då blir det spännande att se vilka jag tror kommer att ligga högst upp. På sista plats. Uff. Och det är alltid svårt att välja en sista plats. Men jag tror ändå att det är Paul Ray. Sorry Paul Ray. Men någon måste hamna på 12:an. Och det blir du. Och det blev inte 12 poäng den här gången. Strax ovanför honom tror jag Panetoz. Liksom, det är de två. Det kan vara tvärtom också. Sen tror jag, här tar nog stopp för Nordman med Släpp alla sorger vandra. Jag kan fortfarande inte låten. Och det är orsaken till att jag tror att han kommer så pass långt ner. Så vi sätter 10 på Nordman. På 9:e plats, där sätter jag Theos. Vilket är ett jättebra resultat. Sjung en låt på engelska nästa gång så kommer det säkert gå ännu bättre. Sen får jag gärna vinna. Jag är fan med alla låtar faktiskt att vinna i år. Ovanför Theos tror jag Smash Into Pieces cover. De lyckas liksom få ganska mycket röster ändå. Men det blir en 8:e plats för Smash Into Pieces. På 7:e plats, och nu börjar det bli svårt. Men vi tar Mariette på 7:e plats. Typ i mitten ju. En 7:e plats. Låten är bra. Jag tycker låten har växt på mig också. Så att det skulle kunna bli en topp 4 placering egentligen för Mariette. Hon skulle kunna vinna också. Alla kan vinna. Kiana får en 6:e plats. 5:e plats. Nej men vi tror en 5:e plats på Jon Henrik. 4 stycken kvar nu. På 4:e plats. P-Staffans Mellomäns lista. Det blir Tone Sekelius. Det blir ingen vinst för Tone Sekelius i år. På 3:e plats. Och nu förstår jag att det är jättespännande. Men jag tror att det är Maria Sur. Och då står det mellan Marcus Martinus och Loreen. Och jag kan bara nämna en vinnare bland de här 2. Eller 3 människorna. Och det är ju Loreen. På något sätt. Jag tycker låten är okej. Jag tycker inte låten är det bästa Loreen-låten. Så. Men den är snyggt framförd. Och den är bra. Och det är Loreen. Så att jag tror att hon kommer vinna mycket på grund av det. Och då kommer Marcus Martinus 2, vilket är jättebra. Men då kan också komma 8 och så vinner någon annan. Så kan det vara. Men det är min lista. Vad tror ni? Skriv en kommentar i den spännande fortsättningen i Melodifestivalen. Jag hoppas att ni tyckte om att se på mina Melodifestivalen-videos i år. Det var kul att göra alla olika plagg och kepsar och allting sånt. Så nästa år kommer vi nog tillbaka och gör något nytt för nästa år. Men nu håller vi tummarna inför lördag.
Och sen så ses Mellow Man igen när det är dags för Eurovision Man att komma tillbaka kanske. Vi får se. Det blir nog roligt. Men tills nästa video. Får ni ha det så bra. Glöm inte att prenumerera kanalen. För guds skull. Jag har sett att det är minst två av er som tittar nu. Som inte har tryckt på prenumerera-knappen. Så det kan ni passa på att göra nu. Innan videon är slut. Skynda er nu. Tryck då innan det. Jag föll ner i ett hål och försvann. Mellow, mellow, mellow.